Ta upp först då. Here we have Kona Hydraulic och vet att Västergatan 2 i Bollnäs. Just as I will all other cool elevators and buttons and yellow cab. Hänger du med? Jag är med upp ner nu. Kom upp tillbaka. Det var en tant som tryck. Jag tryckte på ettan själv. It's very calm. Going smooth. Jag slutar och håller på att kuppa. And that's